Hej och välkomna till andra avsnittet av min podcast. År 2016 åkte jag till Japan och jag bodde i Japan i en hel månad. Det är alldeles för mycket att berätta i ett enda avsnitt. Så jag kommer ha många avsnitt där jag pratar om olika saker som hände under min Japanresa. Och i detta andra avsnitt så kommer jag prata om den första veckan, de första 4 dagarna. För då bodde vi på ett hotell i Osaka. Det var ett företag som hette AFS som anordnade själva resan. Min bästa vän, hennes familj, hade haft en utbytesstudent från Italien i ett år. Och min kompis mamma sa: "Åh, men Victoria, du som tycker om Japan, ska du inte åka dit? De har, det här företaget har Japan också." Så jag kollade upp det här och bestämde mig helt enkelt. Så jag var så nervös. Jag menar, att åka till Japan, det är ju en dröm för många. Det är ett fantastiskt land. Jag fick veta vilken värdfamilj jag skulle bo hos. Så det var väldigt spännande. Deras engelska var inte jättebra, men man förstod ändå vad de försökte säga. Men jag ska prata mer om min värdfamilj i ett annat avsnitt. Men så då åkte jag till Arlanda. Arlanda är den stora flygplatsen i Stockholm. Så jag var där med 3 andra svenskar som kom från AFS som också skulle flyga till Japan. Så först flög vi ner till Frankfurt i Tyskland och efter det flög vi till Osaka helt enkelt. Och det tog över 10 timmar. 12 timmar tror jag det tog att flyga. Och som jag nämnde, det var min första flygtur. Jag hade aldrig flugit förut. Det roliga var att filmutbudet på planet var jättedåligt. Det fanns typ inga filmer och inga serier. Det var jättekonstigt. De hade några filmer. Men och sen hade de 2 avsnitt av How I Met Your Mother. Avsnitten kom inte ens från samma säsong. De hade inte en hel säsong, utan 2 slumpmässiga avsnitt av den serien. Och sen hade de Lucky Luke på tyska. Jag kan inte tyska. Jag kan inte tyska. Kan jag få se den på engelska kanske? Nej, bara tyska.
Jaha. Skit i ett dag. Nej, men under flygresan så var jag superuppspelt. Jag kunde inte sova. Jag kunde inte vila. Jag satt liksom och hoppade i sätet. Bara, ho, ho, framme snart, jag ska till Japan. Snart framme i Japan, Japan, Japan. Ungefär så. Och sen sista halvtimmen, så då såg vi ju land. Jag tittar ut genom flygplansfönstret och ser Japan. Och jag bara, herregud, vi är här. Vi är här. Jag bara tänker, nu när jag pratar kommer jag på en massa sjuka grejer under de här första 4 dagarna i Osaka. Alltså, ja, ni får höra snart. Vi kommer fram och vi landar på flygplatsen. Och sen så får vi sitta där och vänta i typ 3 timmar för några utbytesstudenter från Australien var försenade. Så då fick vi vänta in dem helt enkelt. Sen kom de och alla AFS-studenter, jag vet inte, kanske 20, kanske 30. Vi åkte buss då. Så vi åkte buss till det här hotellet. Och det som slog mig, dels när vi gick ut till bussen, men också när vi kom ut ur bussen, var hur varmt det var. Det här var i oktober månad. Oktober är inte varmt i Sverige, men i Japan var det väldigt behagligt. Det var väldigt trevligt, väldigt skönt. Så det var nice. Nej men så vi kommer till det här hotellet och sen blir vi liksom indelade i våra olika rum. Och nu kommer alla konstiga saker börja. Så de delar in oss då att alla tjejer sover tillsammans och alla killar sover tillsammans. Så jag tror det fanns 2, 3 rum med 6 tjejer i och sen 2 rum kanske med 5, 6 killar i varje rum. Och de sa det, ledarna, alltså de japanska ledarna vi hade som liksom skulle ta hand om oss. De sa det att ni får inte besöka killarnas rum. Och jag bara, va? Om jag vill gå och knacka på dörren och fråga någonting? Nej, får inte. Jag som tjej kan ju inte gå till dörren mitt emot i korridoren och knacka på om det bor män där inne. Ja, jag kommer faktiskt inte ihåg första dagen, men den tog slut. Och sen vet jag att vi dag 2 kanske, dag 3, att vi skulle sitta och liksom ha lite japanska lektion, typ. Så vi satt i ett rum och gjorde uppgifter. Och vill man gå på toa, då blir du guidad av en av ledarna. Så då följer ledarna med dig till toaletten. Och alltså, klassrummet, man går till dörren i klassrummet, öppnar dörren, tar ett steg ut
i korridoren. Och så tittar du åt höger. Och så går du 4 meter fram i korridoren. Och går in på toa. Men nej, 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 nej. Det kan du inte göra själv. Du måste ha någon med dig. Du måste ha en vuxen japan med dig. Och du bara, va? För grejen var, vi var 16-17 år. Jag förstår att vi inte är vuxna. Eller att vi inte var vuxna. Men vi var inte 12. Vi var inte 8. 16-17, snart 18 år. Liksom, ja. Så det kändes väldigt konstigt med sånt micromanagement när man ändå är så pass gammal. Men. Det kan ha varit i slutet av andra dagen. För alla vi utbytesstudenter som var där, vi kom ju från olika länder. 4 stycken från Sverige, någon från Mongoliet, från Australien, Ryssland, Kina, etc. etc. Så en kväll så gick vi upp och sjöng våra nationalsånger. Så det var ganska häftigt. Det var väldigt kul. Och sen vet jag att vi på kvällarna låg och pratade väldigt mycket. Hur, alltså, vi kommer från helt olika länder, helt olika kontinenter. Så vi pratade miljö och politik och alkohollagar och allting egentligen. Och det var väldigt intressant hur det såg ut i Australien eller i Mongoliet och så. Och sen ville de att vi skulle bada. Vi skulle bada varje dag. Jag förstår inte varför, men de ville att vi skulle bada varje dag. Och vi måste. Man får inte säga nej. Nej tack, jag vill inte. Skiter de fullständigt i. De kunde inte bry sig mindre. Så vad som, hur det fungerar, att så man, för det är ju ett rum för killar där de badar och sen är det ett rum för tjejer där de badar. Så jag och de andra tjejerna gick in i omklädningsrummet. Och jag var lite blyg av mig. Jag vill inte vara naken. Så jag stod väldigt... för först, det var bara ett omklädningsrum. Sen är det en dörr. Och innanför dörren är själva duschrummet. Så jag stod väldigt nära dörren. Så jag klädde snabbt av mig alla kläder och gick in i duschrummet. Tänkte att, oh, jag smiter in lite fort. För i mitt huvud, jag vet inte hur det ser ut i andra länder. Men i Sverige brukar det ofta finnas som bås. Alltså ett bås, en plats där man duschar. Och så är det liksom väggar på 3 sidor. Och ofta en dörr på den fjärde. Inte alltid en dörr, men alltid 3 sidor. 3 väggar
när man duschar. Men när jag kommer in i duschrummet i Japan på det här, på hotellet, det finns inga väggar. Utan alla tjejerna där inne sitter på små pallar och duschar och har liksom duschmunstycket i handen. Och så sitter de på pallen och liksom blöter ner sig. Och sen fanns det liksom typ, alltså inte en jacuzzi för det var inga bubblor, men som ett stort, stort badkar där man kan sitta flera stycken. Och det var lite jobbigt. För jag var inte bekväm med att vara naken. Och här är alla nakna. Jag kan se allting. Massa bröst överallt. Och jag bara... Vet, jag visste inte vart jag skulle titta. Jag ville inte möta folks blick. Liksom. Men ja... Så jag satte mig på en liten pall och började duscha. Och den här tortyren fick vi gå igenom varje dag på hotellet. Varför vet jag inte, men tvungna var vi. Och sen, det var så kul, för jag visste inte om det här. Men en mongolisk tjej som vi svenskar tyckte mycket om. En av de andra svenska tjejerna, vi kan kalla henne Sanna. Så Sanna hade lärt den här mongoliska tjejen att svära på svenska. Så dagen efter, när vi satt och hade japanska lektion, så går en av de japanska lärarna, ledarna, fram till den mongoliska tjejen. Och hon, jag tänkte, får jag säga det här? Men det är en podd. Ja, jag får säga vad jag vill. Det är min podd. Men så hon sa typ till den här japanska ledaren, bara, din jävla fitta kukhuvud! Och liksom världens harang av svordomar. Och jag dog. Jag satt några stolar bak och jag dog. Jag skrattade så jag började gråta. Det var så oväntat. Jag var inte beredd. Och hennes uttal var väldigt bra. Så jag var så oförberedd att hon skulle börja svära på svenska. Men det var skitkul. Det är ett av mina härliga minnen från hotellet. Just det. Gud, alltså det, jag vet inte om det är dråpligt, om det är tragiskt eller bara sorgligt. Men det här var typ tredje eller fjärde dagen i Osaka, eller som vi var på hotellet i Osaka. Och då sa de att ni ska få gå ut. Och vi var bara, äntligen, vi ska få se Japan. Vi har ju bara varit på hotellet sen vi kom. Äntligen, vi ska få se Osaka. Jag tillhörde den första gruppen som gick ut.
Så vi... Nej, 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 nej. Så här var det. Alla gick ut första gången. Så då gick vi typ till en tågstation som låg i närheten av hotellet. Och vill ni veta det sjuka? Så vi kommer till den här tågstationen och det finns alltså massa butiker, klädbutiker, snacks och kiosker och matbutiker, alltså massa sånt. Och så säger de, ledarna, ja, men ni får inte köpa någonting. Va? Vadå vi får inte köpa? Varför skulle vi inte få köpa lite godis? Nej, fick inte. Jag fattar inte. Så jävla konstigt. Liksom så. Och sen var vi där i typ 5, 10 minuter och sen gick vi tillbaka till hotellet. Vi såg liksom ingenting. Vi gick fram och tillbaka till tågstationen, liksom. Vi hade ju trott att vi skulle få åka till, alltså Osaka, alltså själva staden och gå runt och se saker. Men icke. Så det var väldigt synd. Alltså det var tråkigt. Man bara, jaha, okej. Okay. Sen, precis, och sen så, nej just det, nej just det. För det här var, förlåt, det var länge sen, okej. För vi var första gruppen som gick ut. Och sen lite senare den kvällen, eller den eftermiddagen, så sa de andra att hörni, hörni, vi ska få gå ut. Vi ska få gå och se Osaka. Vill ni följa med? Ni måste komma nu, för vi går nu. Och vi som redan hade varit ute och blivit väldigt besvikna, vi bara vinkade av dem. Ja, gå ni, ha så kul. Och sen kom de tillbaka nedstämda och bara, vi gick till en lekplats som låg 200 meter från hotellet. Och det var ingen rolig lekplats, utan bara att den var ganska tom på grejer. Så de hade stått där ett tag och blivit myggbitna. För det var tydligen väldigt mycket mygg då på eftermiddagen. Så de kom tillbaka besvikna och myggbitna. Och vad jag inte förstår är varför vi var på det här hotellet. Jag har en månad i Japan. 4, 5 dagar spenderade vi på det här jävla hotellet. Varför? Varför? Det är liksom, tiden är så värdefull. Jag vill inte slösa den på ett jävla hotell där vi inte får gå ut, där vi inte ens får gå på toa själva utan en guide som ska gå med dig på toan. Tog man för lång tid på sig på toaletten, då knackar de. Hur går det? Och man bara, men vad fan, låt mig vara! Jag fattar inte. Och grejen är, vi fick ingen information
om det här. Vi visste inte att vi skulle bo på hotell i Osaka. Vare sig en natt eller flera. Och bara, va? Jag vill åka till min värdfamilj. Så det sög. Men maten var god i alla fall, som vi fick. Jag kommer återkomma till den japanska maten. Men den är fantastisk. Japansk mat är det bästa som existerar på planeten. Jag var på riktigt deppig när jag kom hem till Sverige. För att ingen mat smakade så pass gott. Det kändes inte värt att äta. För skillnaden mellan det japanska köket och allting annat är enorm. Jag älskade maten där. Så det var positivt. Många av de andra på utbytesprogrammet var väldigt trevliga och vi hade roligt ihop. Den här mongoliska tjejen till exempel, jag har fortfarande kontakt med henne. Tyvärr inte så ofta som jag hade velat, men då och då. Och sedan även en tjej från Australien som jag ser som en av mina nära vänner. Underbar tjej. Hon har just skaffat kille också. Såg jag på Facebook att hon är nu i ett förhållande. Så det är kul för henne. Men ja, det var några intressanta dagar där på hotellet i Osaka. Definitivt. Tack för att du har lyssnat på det här avsnittet. Och förhoppningsvis så tyckte du om det. För det kommer komma fler avsnitt som handlar om Japan. Vill du ha transkriptionen till det här avsnittet finns en länk till min Patreon i beskrivningen. Tack för att du har lyssnat. Hej då. Mata atto de.